körning. Olovlig körning är ju det enkelt uttryckt att man kör ett fordon som man inte har körkort eller tillstånd att köra. Det kan vara för att man antingen har blivit av med körkortet och kör ändå, eller att man aldrig har tagit ett körkort och kör ändå, eller att man kanske har ett körkort som är för moped, men mopeden är trimmad så att den här mopeden är egentligen inte en moped utan den anses vara motorcykel eftersom den är trimmad, och då är det också olovlig körning. Det kan också vara så att man har en A-traktor som inte uppfyller kraven, som går att framföra fortare än vad som är tillåtet. De här A-traktorerna är ju ganska populära. De ska vara spärrade på ett visst sätt för att vara godkända, och de ska vara besiktigade på det sättet hos bilprovningen också. Det kan också vara så att man har en lätt motorcykel som inte är korrekt stryp, så att den också går fortare och har mer effekt än vad som är tillåtet, och så har man bara ett körkort för lätt motorcykel, men i själva verket skulle den här klassificeras som tung motorcykel. När det gäller A-traktorer så har det varit, är de väldigt populära, för att många av de här mopedbilarna är ju inte så himla säkra. De får man ju köra i och för sig lite fortare, konstigt nog, men A-traktorerna är lite populärare, för det kan vara, man kan ha en ganska cool A-traktor, det kan vara en BMW eller det kan vara en pickup eller vilken bil som helst egentligen. Och den kan vara spärrad antingen då genom att man har spärr i växellådan, det kan vara dubbla växellådor, eller man kan ha en elektronisk fartspärr. Och det här är ju lite tekniska frågor som det kan vara svårt att veta också när man köper en A-traktor eller en moped, att är den här faktiskt korrekt besiktigad och har korrekt spärrar. Men det ska man veta, att olovlig körning är ett brott som kräver uppsåt. Alltså man ska ha känt till att det här fordonet är, ja, att det är trimmat. Vet man inte det, så då kan man faktiskt inte dömas för olovlig körning. Och det är polis och åklagaren som ska bevisa att man har känt till och förstått att det här fordonet inte uppfyller kraven. Och det har faktiskt haft några sådana fall där man har köpt en A-traktor i tron om att den här är helt korrekt, och sen så har man blivit stoppad och så har man hamnat i problem. Och det råkar vara så att det ligger mig varmt och hjärtat om de här tekniska frågorna, för jag är faktiskt från början bilmekaniker. Jag gick fordonsteknisk linje på gymnasiet, arbetade som mekaniker på Corvette och sen på bilprovningen som besiktningstekniker innan jag började plugga vidare och blev jurist. Så att, och jag har skrivit en del biltidningar och så här. Och det har gjort att jag får en hel del såna här ärenden. Det finns också något som heter tillåtande av olovlig körning. Alltså, det kan vara att du som förälder känner till att din tonåring har en trimmad moped och har uppsåt då till att tillåta den här olovliga körningen. Och det kan också påverka ditt körkort. Så att det kan vara bra att känna till att reglerna ser ut på det sättet. Sen är det så att det är en del om man åker dit för olovlig körning. Man döms kanske då för ett brott och döms till böter om det är så att man är tidigare ostraffad. Sen är det en annan del om man blir av med körkortet och hur länge man blir av med körkortet. Och själva brottet, det är polis, åklagare och domstol som dömer och utreder, medan körkortsinnehavet, det avgör Transportstyrelsen. Polisen kanske tar körkortet på plats, men de postar det sen vidare till Transportstyrelsen. Sen är det Transportstyrelsen som skickar ett brev hem till den person som har misstänkt för det här brottet och säger att vi har hört att du är misstänkt för olovlig körning. Vi överväger att återkalla ditt körkort. Är det så att man kör en trimmad moped, så brukar det vara så att man blir av med körkortet i 4 månader. Transportstyrelsen har en lista som de följer och de kan göra lite olika bedömningar utifrån fall till fall. Men den är väldigt fyrkantig, det här regelverket som Transportstyrelsen har. Man kan få en varning i vissa fall och så, men det vanliga är normalspannet att det är 4 månader om man kör en trimmad moped. Så att en del är alltså brottet och en del är körkortet. Det är 2 olika delar, det är viktigt att känna till. Skriv gärna till mig om ni har frågor, om ni har något särskilt ämne eller något särskilt brott ni vill att jag ska ta upp, eller någon särskild juridisk frågeställning, så gör jag gärna det. Ni får gärna skriva om ni har några mer personliga frågor. Jag har tystnadsplikt, jag har ingen anmälningsplikt till socialtjänst, jag får inte berätta för föräldrar. Det är bara roligt att undervisa och berätta vad som gäller. Hör av er. Hej hej!